tillbaka till min YouTube-kanal. Alltså jag är så fruktansvärt varmt idag igen. Och ni får ursäkta för svettattack här. Och, alltså jag är så svettig och så varm. Och fast man inte gör någonting typ så är man ändå helt fuktig överallt. Men jag tänkte nu, alltså det är bara en halvtimme ungefär tills Julia kommer och plockar upp mig och sen ska vi ta tåget till Åbo och sen imorgon, tidigt från morgon så åker båten från Åbo till Åland och där ska vi alltså ha vår influencerresa. Och ni kan faktiskt följa med den här resan, dock nu när den här videon kommer upp så då är det ju söndag, så det innebär att egentligen har ju den här resan redan varit, att då när den här videon är uppe så då är vi på tåget på väg hem igen. Men under hashtaggen Influencers Takeover Åland så där kan ni gå in och kika alla bilder som har blivit tagna från den här resan. Men jag tänkte bara göra en, eftersom att inte jag kommer att få upp någon video på söndag, för att det har varit lite för bråttom den här veckan och så nu eftersom jag åker bort så då, ja, är det lite trångt med tid så att säga, så jag får inte riktigt till någon video. Men jag tänkte att jag kan ändå ta och berätta om den här Ålandsresan och berätta lite hur kom vi fram till att göra den här resan och vad ska vi riktigt göra där? Vad innebär det att fara på en influencerresa? Hela den här idén så startade när jag skrev ett blogginlägg på min blogg inför Bulgarienresan i maj. Då tänkte jag att, eller då skrev jag om den här Bulgarienresan och att jag så ser fram emot att fara till Bulgarien och få ta massa fina bilder och att nej visst, man skulle ju inte få säga att det är därför man tycker om att resa också, att man tycker om att få ta fina bilder. Men jag tänkte att what the fuck, att nu säger jag det för att hej sanningen. Och så skrev jag då att åh vad roligt det skulle vara att någon gång kanske fara på någon contentresa där man skapar, där man reser alltså bloggare tillsammans och skapar fina bilder och hjälper varann. Så jag skrev det här och det var flera som faktiskt skrev efteråt till mig och bara åh om du någon gång ordnar något sånt här så då vill jag med. Och jag tänkte jaha, okej. Okay. Att jag har ju som inte alls gått i de här banorna att jag ska ordna någonting själv. Men så den här tanken började liksom ligga på i bakhuvudet och sen så bara en dag när jag gick in på Julias blogg som då alltså är min före detta klasskompis från Estenom så då bara slog det mig, men herregud, klart att det är Julia ska ta kontakt med. Så jag bokade in en lunch med henne och alltså jag tror jag hade suttit och pratat med henne i 10 minuter om den här grejen och hon bara, ja, vi gör det här. Nu bokar vi in ett datum. Så vi bokar in redan då ett datum och när vi ska fara. Och sen dess har vi bara jobbat hårt för att vi har haft lite tidspress. Men det har lyckats. Och tanken var att vi skulle vara 8 influencers som åker. Men tyvärr så blir vi bara 7 nu i sista minuten. Det är ju tyvärr alltid så här att någon faller bort. Vilket är lite tråkigt. Men hur som helst, vi är 7 stycken som åker till Åland och det kommer bli så jäkla roligt. Så i natt, idag torsdag, så då åker vi alltså tåg ner till Åbo, sover på Omena Hotel och imorgon från morgon så då får vi ta båten över från Åbo till Åland. Och alltså egentligen allt på den här resan så är sponsrade av det här fantastiska företagen som har förstått att det här är världens chans även för dem att gå med som samarbetspartners och sponsra våran resa. Så det är ju helt otroligt fantastiskt att bloggarna betalar inte, eller influencerna, svårt ord det här på svenska, så de betalar faktiskt inte mycket för den här resan utan väldigt lite för att det mesta har vi fått faktiskt sponsrat av de här fina företagen på Åland. Men fredag så då är det frukost på båten och sen ska vi ha lite workshops där vi diskuterar företagande, influencervärlden, Instagram, bloggande, alltså you name it, allt. Så att vi ska bara briefa och liksom, ja, ge varandra idéer, alltså bara diskutera allt inom den här sociala medievärlden.
Sen när vi kommer fram till Åland så då kommer vi att checka in på Arkipelag som då är en av våra fina sponsorer. Och efter den här att vi har checkat in så då kommer vi ta bussen till Smakbyn. Där ska vi gå runt lite, kolla bland annat på Kastelholms slott och sen så ska vi och äta då till Smakbyn. Vilket kommer att bli så fantastiskt gott, ser jag så fram emot också. Sen ska vi nog bara hem igen, eller till hotellet. Vi kommer att åka med City Taxi Mariehamn, som också är en sponsor. Tack, tack, tack till alla fina sponsorer alltså. Åh, så glad. Sen då har vi på lördag, då är det tidig väckning. Vi har frukost på hotellet. Sen ska vi hämta tandemcyklar och vanliga cyklar. Och nu inser jag att jag inte kommer ihåg namnet på företaget här nu. Renault tror jag det heter. Alltså ursäkta mig, men ja, vi har då blivit sponsrade av Renault. Och ska då låna cyklar. Sen får vi till Träningsverket som är ett gym där vi ska få ett yogapass. Oj, oj, oj. Sen kommer vi att luncha, då är det lite fritid och lunch så då får man göra lite vad man vill. Och sen då kommer vi igen att åka med taxi, City Taxi Mariehamn, till Havsvidden, Hotell Havsvidden och där ska vi få vara på spa, där vi på deras poolområde. Vi ska få något sånt här eget self-care spa-kit och drinkar och alltså ja, det kommer bli helt fantastiskt. Sen efter spavistelsen så då kommer vi tillbaks till Mariehamn, lämnar tillbaka cyklarna efter en liten cykelstund där man kan fota lite såklart. Och på kvällen har vi då middag på Pub Niska så då blir det pizza för hela gänget, för jag menar hallå, influencers måste väl äta pizza. Det är väl liksom Instagram ska ju ha pizzor på sig, eller hur? Så det är programmet för lördag och sen då efter pizzorna så då tror jag nog att det kanske blir lite utgång då. Lite mer drinkar och sådär, så helt jätteroligt. Sen söndag så då är det frukost och fritid, för vi tänkte att då ska man hinna njuta lite av att vara lite ledig då innan båten far då igen vid ett eller två tiden någon gång. Så alltså ett riktigt fullspäckat schema och det här kommer bli så fantastiskt roligt. Jag kommer vlogga, min vlogg har redan startat från och med onsdag kväll till och med. Så inkommande, när ni ser den här videon så nästa söndag, då kommer det komma upp vlogg del 1. För jag tror nästan att jag kommer att få dela upp det i två delar i och med att det kommer att hända så mycket. Så jag vill ju få med allt material också eftersom att vi har så många sponsorer så ska ju ni få vara med i videorna. Men hörni, alltså det här blir helt, helt fantastiskt. Oj, oj, oj. Men nu ser jag att jag har pratat i 8 minuter så det betyder att klockan tickar. Jag ska få, tänkte jag ska redigera den här videon snabbt innan jag inväntar Julia. Oj, oj, så nu åker vi. Yes. Åh, det här ska bli så roligt. Vi hörs nästa vecka. Ha det bra. Hejdå.